Den är väldigt snygg och prickar tidsperioden väldigt bra. Det är ju hösten 1924 då som Hammarby gör sina första matcher i det allsvenskan då för 100 år sedan i det här stället. Och varför är det då svartgula ränder kan man ju undra. En klubb som har grönvitt i sina färger. Men det har sin förklaring. 1915 sätter ju fotbollen igång i Hammarby. Det är relativt sent. Och då spelar man i grönt och vitt. Men 1918 blir det istället de här färgerna. Förklaringen är att klubben Johanneshovs IF liksom uppgår i Hammarby. Johanneshov har varit en ganska bra fotbollsklubb och som startar före Hammarby startar fotbollen. Och de spelar i svartgult som de i sin tur hade fått från Eriksdals IF som tidigare hade uppgått då i Johanneshov. Det var inte ovanligt att blev så, var mycket kvartersklubbar och så tog pengarna slut och så uppgick man kanske i en större förening. Så att de här följde med från Eriksdal till Johanneshov. Och Johanneshov ställde en del krav när man gick upp i Hammarby för man var ändå en ganska framträdande klubb. Så man var rätt kaxiga. Man ville till och med ha sitt namn istället för Hammarbys. Men det blev det ju inte. Men man krävde i alla fall att få ha sina färger och det gick Hammarby med på. Och det sägs att det fanns ett avtal om 60 år, det vet jag inte om det verkligen fanns, men hur som helst, i 60 år så blev det här Hammarbys liksom huvuddräkt. Sen hade man grön och vitt ibland som borta tröja under många år, 60-70-talen till exempel. Man spelade också gärna i vitt som elljusdräkt, när elljuset kom då i slutet på 50-talet. Och så att det blev kvällsmatcher och syntes det bättre. Till en bit in på 50-talet så hade man ju det här då till blåa shorts. Lite märklig färgkombination och tröjorna och byxorna. De sömmarna började ju gå åt vilket håll de ville och så vidare och urblekta, urtvättade tröjor. Och när Nacka Skoglund var hemma från Italien och skulle gästspela i någon uppvisningsmatch såg han ju det här och han hade ju känsla för stil och man skulle vara snyggt klädd liksom. Så här kan det liksom inte se ut. Så han såg till att Hammarby fick ett nytt ställ. Fortfarande gulsvart men i nytt modernt material och med snygga svarta shorts till. Så att det blev ett nydressat Hammarby då som gjorde allsvensk comeback. Sen som ordinarie direkt då. Så bör det ha varit sista omgången då, 1977 som Hammarby då spelade i svartgult som sin ordinarie dress då, borta mot Örebro SK. Sen vårpremiären 78 hemma mot Kalmar springer man ut i grönvitt. Och det fanns väl delade meningar om det. Många ville ha kvar tigeränderna. Många tycker fortfarande att man kanske borde ha kvar dem. De återkommer ju sen som bortaställ. Och i alla fall ett undantagsfall även på hemmaplan mot IFK Göteborg 1995 så hade vi faktiskt det gulsvarta. Idag är det ju en diskussion om grönvit randigt eller helvitt. Hur sent i historien blev det en diskussion? Den diskussionen har väl kommit och gått lite grann. Ändå. Den dyker väl upp på 90-talet första gången. Här kommer de grönvitrandiga tröjorna för första gången, just det. Det har varit 97. Med andra ord var det kanske då hemma mot Lira Luleå som första gången på Söderstadion i grönvit randigt då, så att säga. Men nu sitter vi här med den här replikan då. Och knyter an till historien. Den blir riktigt, riktigt snygg. Och diskussionen fortsätter. Några kommer tycka att den här ska vi ha som ordinarie tröja. Kanske inte exakt den här utformningen, men varför inte?